Breaking up the street, I just want you all to hear. Breaking up the street, I just want you all to hear. Hej på er, hoppas allting är jättebra. Jag kan knappt känna igen mig själv i spegeln idag. Alltså visst ser jag ut som en annan person. Och det beror på de här, mina ögonbryn. Jag brukar aldrig måla mina ögonbryn så här mycket och så här skarpt och så här mörkt. Men idag har jag gjort så kallade, eller jag kallar dem, Instagram brows. För att ögonbryn är i så stort fokus just nu. Det är en av de största trenderna och man ser ögonbryn överallt. Överallt. Och det viktigaste i livet är att ha perfekta ögonbryn. Nej, men skämt åsido, det är i alla fall vad man kan tro när man typ klickar sig in på Instagram. För det är ögonbryn överallt på Instagram. Och det finns Instagram-konton som bara har ögonbryn. Och idag tänkte jag att jag skulle göra en tutorial på de här Instagram-ögonbrynen. De här flawless, picture perfect ögonbrynen helt enkelt. Och vad jag menar med de här Instagram-ögonbrynen är de här knivskarpa linjerna, välformade och en aningen för mörka ögonbrynen, som är en jättestor trend just nu. Personligen så tycker inte jag att jag passar i dem. Och jag föredrar lite mjukare, naturligare bryn. Men jag gillar ju välgifyrda bryn, men kanske inte så här mycket. Men det är helt och hållet en smaksak. Och jag kan tycka att det här är supersnyggt på bild till så här makeup, sminkningar och så vidare. Då brukar jag faktiskt ta i lite mer med mina ögonbryn. Men som sagt, det är en smaksak. Man får tycka precis vad man vill. Och idag har jag gjort en tutorial på dessa Instagram flawless picture perfect ögonbrynen. Så vill ni se hur man gör, så är det bara att hänga med. When you're around, I've got butterflies that never stop. And I know that I'm the only... Börja på undersidan av brynet och gå ungefär en halv centimeter från den inre delen och in. Och där börjar du måla en knivskarp fin linje som går längs med hela undersidan. Intill på brynet så vill man ha en lite mer fadad, mjukare färg. Och nu när vi inte har lika mycket färg kvar på borsten så kan vi måla den inre delen av brynet. Och det här kan du också förlänga om du vill. Sen är det dags för ovansidan och här gör du i princip samma sak. Gå ungefär en halv till en centimeter in på brynet och måla en linje från den delen och ut till slutet av brynet. När du har målat över och undersida så fyller du i det här området. Jag brukar, för att inte få så hård skarp kant på ovansidan, måla lite lätt över den här linjen för att tona ut den lite grann. Nu när du har fyllt i nästan hela brynet så vill vi skapa den här fadade början på brynet. Och det gör du genom att lägga penseln ifrån den här nedre linjen som vi målade. Och sen snärtar du upp färgen upp i brynet. För att få bort den här lite blöta, kletiga looken i brynet så applicerar jag lite brynskugga i passande färg. När vi har fyllt i hela brynet så kommer vi skapa knivskarpa linjer. Och det här kommer vi göra med concealer. Och använd en tunn, liten, fin pensel och måla längs med hela undersidan av concealer. Och för att det ska se mer naturligt ut så blandar du ut den här concealern med ett finger. Du kan också lägga lite grann på ovansidan av brynet om du vill det. Och det här funkar också som en highlighter för att framhäva och lyfta brynet. Avsluta alltid med en transparent bryngelé så håller sig dina bryn på plats hela dagen. Det här blev då resultatet av mina Instagram brows. Picture perfect, flawless brows. Yay. Så jag hoppas att ni gillar den här videon, även fast ni kanske inte gillar så här mycket väl ifyllda bryn. Berätta jättegärna vad ni tycker är det absolut snyggaste. Jag som sagt personligen gillar lite naturligare ifyllda bryn än så här. Men som sagt, alla gillar vi olika. Tack för att ni tittade idag. Vi ses igen i nästa video. Hej då!